Hej på er! Hej. Här står vi idag, en onsdag kväll mitt i veckan. Idag ska vi utföra lite healing. Vi hade två kunder, eller har två kunder, som skulle kommit. Men då förkylningstider är, så bestämde de sig för att få en healing på distans idag. Så vi börjar våran karriär, kan man säga, här med provet att hila på distans. Extra bra att det går att göra så om man har symptom och ändå inte vill avstå sin behandling, så går det ju märkt bra på det här sättet. Ja. Så vi håller på och landar här nu i studion på Hospitalsgatan i Strängnäs med lite lugn musik, och vi har skickat meddelande till våra kunder. Vi kommer återkoppla till dem efter behandlingen idag och se om de kände av någonting. Så vi gör oss redo och så startar vi väl igång. Vi hoppas de ligger bekvämt där hemma hos sig och får en njutningsfull halvtimme nu. Ja, så vi hörs om en stund. Hej så länge! Ja, du Anna-Frida. Hur känns det för dig? Jättehärligt. Jag känner mig så tacksam. Jag har en härlig känsla i kroppen. Jag känner mig tacksam och lugn. Och det känns härligt att få vara med om det här. Mm. Hur känner du dig? Ja, också väldigt tacksam. Alltså, så mycket energi. Alltså, man tror inte det. Jag upplevde när jag stod vid bänken där. Jag pratade ju alltid om mina kalla händer. Och även om de är kalla så kände jag liksom att det strömmar värme. Och att man kan känna av de här vissa ställena på kroppen egentligen. Där man behöver lägga lite extra och få lite extra känsla. Att, men här kan det nog vara något. Mm. Och sen ringde vi upp våra klienter här efteråt och frågade om de hade känt något eller hur det kändes. Och få den bekräftelsen på att ja, men det var ju precis den punkten där jag var. Liksom att, ja, just den här förkylningen som jag kände in. Jaha. Den ena av dem, jag visste inte vem av dem som var förkyld. Men det kändes i min kropp att ja, men det här, den tjejen som jag körde på, det var hon som hade den här förkylningen. Och lite grann, lite råd till henne och även det som hon talade om för mig efteråt, att jag fick en känsla av samma sak. Så, ja. Så att, jättehäftigt. Vi kan lita på våra sinnen, kan vi säga. Ja, våga lita till det man får till sig. Liksom. Ja. Det känns jättehäftigt att få med om det här. Det gör det verkligen. Ja. Det känns vackert. Mm. Väldigt mycket kärlek. Mm. Hur känner du, Anna-Frida, när du kopplar upp liksom innan du ställer dig vid bänken så där? Har du någon tanke, någon känsla i kroppen, eller hur upplever du det? Ja, då får man ju försöka fokusera på vad man ska göra för någonting. Mm. Och att få ner energin ifrån källan, så att jag inte tar av min egen energi. Och jag upplever det när jag fokuserar på att få ner den genom mig själv, nästan som att det blir lite varmt och tungt på något sätt över huvudet. Det är något som jag visualiserade bara. Men då vet jag att då är flödet igång, om man säger. Och då är det bara att börja utan att vara orolig för att ge av sin egen energi. Mm. För det är ju viktigt att vi inte tar av våran energi. För den vill ju inte våra kunder ha. Våra kunder vill ju ha healing-energi, såklart. Precis. Och om vi tar av våran energi så blir det också så att vi dränerar oss. Mm. Så det får vi akta oss för att göra. Ja, ja. Jättespännande. Jag filmade ju dig en liten snutt här på slutet. Jag var ju klar lite grann före dig, så att jag filmade lite grann i ditt arbete. Och det såg väldigt rofyllt ut, måste jag säga.
Det är så skönt att bara få koppla bort sig själv och ta emot det här vackra flödet och föra det vidare. Händerna rör sig utan att man tänker, och det är lite det som är meningen också. Mm. Vi får ju hjälp från ovan. Det får vi. Vi är ju länkar emellan, kan man säga. Det den andliga healingen handlar om, det är ju liksom att man, ja, från ande genom ande till ande, det är ju det som man pratar om. Ja. Och det är ju så, man känner hur det liksom passerar igenom. Så är det. Och när våra klienter är öppna och redo för att ta emot den här energin, då blir det häftigt samspel. Det kommer bli jättebra. Mm. Det tror jag också. Tack för oss. Tack för idag. Vi ses en annan dag. Det gör vi. Ha det gott. Hej då. Hej.